Välkomna in till oss och hjärtligt välkommen igen, Rolly Svensson. Tack. Det tycker jag ändå att du är värd två välkomna. Ja, det var snällt. Vi ska börja med Wes Anderson. Det handlar om hundar. Ja, det handlar om hundar. Jag var hundkursare. Jag träffade Leif här ute, underbara chefen. Leif är chefer. Ja, men han är fantastisk. Förekommer chefer i den här filmen? Det förekommer diverse chefer. Det är byrackor framförallt. Mm. Japansk. Det här är alltså... Wes Anderson är en sån som jag tycker är lite högt och lågt alltså, med saker och ting. Men han är väldigt bra när han gör de här stop motion dockfilmerna. Den fantastiska räven, Roald Dahl till exempel. Och förra filmen, det var ju som ett sånt där dockhus nästan, den här Grand Budapest Hotel. Och nu är det Japanmiljö, Elake Kobayashi, referenser till japanska all, hela tiden. Musiken är väldigt mycket Kurosawa och sådär. Och alla hundarna ska liksom förvisas till Skräpön, alltså sopstationsön. Och där är deras tillvaro ganska så hård, va? Men, och så dyker upp en ung pojke som letar efter sin jycke, Spot, om han finns bland de här hundarna. Det här är allvar. Alltså, den är både tragisk och underfundig och rolig och alldeles underbar, tycker jag. Vi tittar. Wait a second. Before we attack each other and tear ourselves to shreds like a pack of maniacs, let's just open the sack first and see what's actually in it. It might not even be worth the trouble. What do you think? I'm not sure. Maybe. Hi. A rancid apple core, two worm-eaten banana peels, a moldy rice cake, a dried-up pickle, tin of sardine, bones, a pile of broken eggshells, an old smushed-up rotten gizzard with maggots all over it. Okay, it's worth it. Ja, ni ser, va? Det här måste ni se. Alltså, det här är väldigt, väldigt bra. Alltså. Och det, han har hela tiden, han har lärt sig tänka som en hund också. Alltså, jag är ju kattmänniska, det är ju, ja. Men alltså, jag gillar ju hundar också. Jag gillar ju djur, liksom, och de brukar gilla mig. Och jag tycker det här är definitivt fyra solar. Jag tycker det här är kanon. Alltså. Jag tycker han är underbar. Att han gör dockfilm så här. Mm. Den liksom gamla, nästan tjeckiska, du vet. Men finns det här med också någon slags sensmoral i det här? Det kanske är lite grann det här med hur vi behandlar. Alltså, det finns ju någonstans det här med att förvisa någon. Det kanske är liksom en bild av världen också, va? Men oavsett om du vill läsa in saker i det så har du underbart, och musiken, va? Det här lite Kurosawa och dessa röster, Bryan Cranston och Greta Gerwig och alla de här som är med liksom. Edward Norton hörde ju. Edward Norton, Bill Murray. Hur många solar? Fyra solar. Fyra. Mm. Nu, den här nästa film som vi kommer till nu, den heter då Guernseys litteratur och potatisskals Pies-sällskapet. Det var en ganska enkel titel. Ja, det är lite dumt kanske. Bok- och Pies-sällskapet kan vi kalla den. Mm. Men det handlar alltså, det är efterkrigstid. Guernsey var, det lär man sig, ockuperat av nazisterna. Och då bildar de alltså under kriget och sen efterkrigstiden. Men under kriget så bildar de en fake, alltså för att kunna träffas och nazisterna alltså motståndsrörelse. Ja, det blir som en motståndsrörelse och så, där de håller också andan vid liv liksom, och läsa böcker tillsammans och gör det. Och så finns det ju ingen mat, va? För nazisterna snor allting och slaktar deras grisar och så. Så att de har potatisskalspajer då, som bakas av ingenting annat än det som smakar vedervärdigt. Den unga kvinnan då, det är mycket Downton Abbey-skåd, det är så här, hon kommer dit, blir inbjuden då efter kriget och kommer dit och får lära om ett mysterium med en av de här kvinnorna som var väldigt stark i sällskapet, och hon försvann. Och då är det frågan om vad hände med henne egentligen, och det börjar hon gräva i den här filmen, som är en sån där charmig, lite feel good med vass kant liksom. Vi kan väl titta. Not better. I agree with you. I'm saying that Anne is more modern than Emily. Right. Particularly with respect to the status of women. More so than Charlotte Bronte when she wrote Jane Eyre. Very doubtful, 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 doubtful. Do you think, because I am poor, obscure, plain and little, that I am soulless and heartless? You think wrong. I have as much soul as you and full as much heart. Oh, you did that beautifully. Right. I do love Jane Eyre. Jane Eyre. As do I, and while Jane's assertion... Mm. Ja, och här får ni se när hon ska smaka på pajen efter den här träffen då, där man jämför Bronte och... Ja, här ser ni, det smakar ingen vidare. Alltså, det här är Mike Newell ut i den här filmen. Och han har en gång i tiden gjort Fyra bröllop och en begravning.
det ligger lite i fatet också för honom. Han har gjort Harry Potter och allt möjligt. Och det är väldigt mysigt. Alltså det är ju en sån här jag känner att jag sitter och har väldigt mysigt och trevligt. Men det är också lite lätt glömt efteråt. Va? Mm. Det är en feelgood så som de ska vara. Va? Men Schaefer är ju poster girl i alla filmer numera nästan i Storbritannien. Inte ja, ja, hon, ja, det är liksom, de är stora. Schaefer, så, jag vet inte om jag tar efter dem. Ja. De är ju, flera av dem känner vi igen, vi som älskar Downton Abbey inte minst, vad tycker jag att det här. Så jag ger den tre rejäla solar. Naturligtvis en bra film och det låter som ett tråkigt betyg, men så är det, men den grep mig inte djupare liksom än så. Men mysig absolut. Då får det bli tre. Ja, och så kommer nästa efterkrigsfilm och det är Tyskland efter krigsslutet. Vi träffar en man som har överlevt detta förfärliga faser i koncentrationslägret och han vill då liksom ha sin upprättelse och göra business och komma tillbaka till livet och naturligtvis drömmen om USA. Och med några andra judiska män då, så startar han att sälja sängkläder till julen börjar rulla igen i Tyskland och sådär och så och han börjar sälja sängkläder och är en riktig försäljartyp. Så här, ganska roliga scener också, lite absurd blandning av allvar och humor. Men så blir han helt plötsligt inkallad till ett förhör om någonting och det kommer här, ska vi se om det är rätt klipp. Könnten Sie mir verraten, was mir überhaupt vorgeworfen wird? Kollaboration mit den Nazis. Sie machen Witze. Ihr Name taucht mehrfach in SS-Akten auf. Kunststück, ich war im KZ. Das ist uns bekannt. Sie waren ab Dezember 1943 Häftling im Konzentrationslager Sachsenhausen. Wie sind Sie dann dorthin gekommen? Wie bin ich dorthin gekommen? Mit einer Limousine, mit Chauffeur? Ja, det är alltså så att han... Det är lite som Roberto Benigni, Livet är underbart, ni vet, som när han försökte med humor överleva med familjen där i. Grejen är att han är en sån där ordvitsare, kommer från Göteborg och säger det, men han är väldigt kvick i truten då. Så helt plötsligt är det en sån bizarr, det hemskt var fantasi, alltså, men det vet man ju inte med verkligheten. Men han blir alltså ombedd av några att han är så rolig och kul och underhåller de här nazisterna. Att han ska få träffa The Führer då, alltså Hitler. Och lära honom vitsar så han kan bli roligare. Och det är det de tar som att och det är det de tar med att han har samarbetat då, va? Mm. Så den här filmen är också en, ja, den får en rejäl trea av mig. Tre solar, det får den. Inte mycket mer, men det är ändå kul att se någonting som inte är engelskspråkigt. Det finns så mycket bra film i Europa. Situationen är ju intressant också. Ja, och det är väldigt, väldigt välspelat. Mm. Och det finns ju som sagt de här roliga scenerna när de är ute och träffat kvinnorna som står och hänger tvätt och sen så kommer de här i sängkläder, finaste linnen. Alltså det blandas detta med hans förhör då. Och att han får en speciell relation till kvinnan då som förhör honom och sådär. Va? Att det blir, ja, den är spännande, den är bra alltså. Mm. Absolut sevärd också. Sist men inte minst, det som jag sa om Mike Newell, att han en gång har gjort fyra bröllop. Det finns Pascal Laugier, en fransman. Han gjorde för 10 år sedan Martyrs, en skräckfilm som är något av det, den är liksom på topp 10 för mig bland genrefilmer. Och har han gjort den så är det svårt att följa upp, va? Men den nya Ghostland om en mamma, det är en fransk skådespelerska, sångerska, en mamma med sina två döttrar som åker till en död tants hus och ska ha ärvt det. Men man kanske inte skulle flytta in där. Det här är vad som nu händer på vägen dit. Kolla. Ja, vi kommer inte hinna se klippet dessvärre. Fasen, men det händer ruskiga saker antar jag. Det händer väldigt ruskiga saker i den här filmen. Och den har också sådana här twistar och sånt som jag tycker är väldigt spännande med den här typen av film. Va? Och det är också tre rejäla solar till. Tre solar. Och om vi sammanfattar här alltså Isle of Dogs 4. Absolut. Och så två stycken efterkrigsfilmer där. Det är lite kul att se bägge dem samma kväll. Kan man få lite olika vinklingar på det där. Och Ghostland, missa inte den, om ni ska se en bra skräckfilm på bio så är Ghostland riktigt bra. Ronny Svensson, tack för idag. Tackar.